Och åtta nere var sjunde för att någon har påpekat att jag har gjort fel i det. Det är jättebra, jag uppskattar att om du tittar på mina videoklipp och såg att någonting som är inte stämmer, då uppskattar jag att du påpekar det så att jag kan göra nya, eller jag kan annotera det så att jag har inte tid just nu att göra det själv och se att titta på alla mina genomgångar, men jag skulle vara, jag uppskattar er hjälp på det sättet. Okej, okay, ska vi, jag ska börja om från början. Den här är potenser, pratar vi om nu. Vi har här då A, vi kan börja med A. Det viktigaste är att ni måste tänka som jag sa på mina andra videor, eller att använda potenslagarna som ni har lärt er. Om de har samma, ni måste se till att samma bas har vi. Så om ni har samma bas så skriv den som en ekvation. Multiplikation av exponent med samma bas, så har vi exponent, adderar vi exponenter. Det betyder att det måste vara lika exponenter, så har vi 3 plus x nu då, är lika med 10. Så minus 3, minus 3, så har vi x, är lika med 7. Sen tar vi b. Det var första ord. Vi ska göra den mindre. Okay, sen gör vi lite upp det kanske där. Okay. Då har vi b här nu då, som ni ser där. Till exempel, det här är division av exponenter. Och det måste vi använda den vi har lärt oss. Det måste vara 2 upphöjt till 10 minus x. Är lika med 2 upphöjt till 7. Så exponenter måste vara lika. Så har vi 10 minus x är lika med 7. Alltså alla exponenter måste vara lika. Vi har samma bas, så det är inte stor betydelse just nu. Så har vi minus 10. Har vi minus 10 där. Så den är 0. Så har vi negativ x är lika med negativ 3. Då har vi negativ där och negativ där. Antingen vi dividerar det med negativ 1 eller multiplicerar allt med negativ 1. Det är också okej. Okay. Då har vi 3. Man kan testa hela tiden. 10 minus 3 är 7. Titta på nästa. C. Här, det var första ord igen. Så jag ska förkorta lite. Förminska lite, men det är okej. Då har vi C här nu då. Har vi 2 upphöjt till x minus I multiplicerar med 4 är lika med 2 upphöjt till 15. Den här är samma, inte samma bas som den där, så ni måste se till att det blir samma bas. 2 upphöjt till 2, det är 4 också, är lika med 2 upphöjt till 15. Nu går det bra. Så 2 upphöjt till x plus 2 är lika med 2 upphöjt till 15. Sätta in den som en ekvation, x plus 2 är lika med 15. Och då minus 2 där, minus 2 där. Så har vi x är lika med 13. Har vi där redan. I det då, vad händer med det? Det var den som jag hade fel, som någon har påpekat. Jag tackar en gång till. Okej, okay, här är då. Tar den här. Okej, okay, ska vi titta. Vad har jag gjort fel här nu då? Den här skulle vara 8 upphöjt till 2. Så det ska vara 8 multiplicerat med 8 är lika med 2 upphöjt till x är lika med 2 multiplicerat med 2. Varför vill jag göra till 2, till 2? Därför basen till x är 2. Så jag måste omvandla allting till 2. Så ni ser här nu. 8 är samma sak som 2 gånger 2 gånger 2. Det är det första.
Och vi har två stycken sådana, så skriver jag två nu då, där. Det finns två. Jag har bara utvecklat här nu. Kanske det är okej att göra det redan där. Och sen 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 2. Så har jag den här 8 egentligen är samma sak som 2 upphöjt till 3 upphöjt till 2 är lika med 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 2. Det finns en, jag går det hållet den här gången. Så det finns en en log som säger så här, a upphöjt till x och sen upphöjt till y, det blir a upphöjt till x multiplicerat med y. Det är den som vi ska göra här nu. Så här fortsätter jag här nu då. Så har jag 2 multiplicerat med, en upphöjt till 3 multiplicerat med 2, dividerat med 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 2. Den här blir 2 upphöjt till 6, dividera med 2 upphöjt till x, då har vi 2 upphöjt till 2. Och sen fortsätter vi, göra lite högre där, så har vi 2, det är division så vi subtraherar exponenterna, så att vi har 2 upphöjt till 2. Så vi har 6 minus x är lika med 2. Då har vi minus 6 där, så har vi, jag ska höja lite igen, har vi x är lika med, den här är 0, negativ x är lika med negativ 4, så har vi, där har vi minus 1, så har vi x är lika med 4. Kan vi titta, x är lika med 4 då, om vi tittar här, det här är 64, dividerat med 16, då är det 4. Den här är 2 upphöjt till 4. X är 4. Så har vi 64, 8 upphöjt till 2, dividerat med 2 upphöjt till 4 är 16. Den här. Jag skriver 2 upphöjt till 4 är samma sak som 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. 4 gånger då. Det är lika med tecken lite tokigt där. Så. Här är 16. Så dividerar man den är lika med. Så har vi vänster led och höger led är lika. Det betyder att vår lösning x är lika med 4 är rätt. Som vi har visat här. X är lika med 4 där. Ja, tack ska ni ha.